Kan man säga det? Bustamon. Bustamon! Säg matchen. Det är helt En gång till. Snälla bjud på det en gång till. Du är ju Matchen! Ni är fan inte med där. Men du är ju med i matchen. Ja, men du är inte med i Nationalencyklopedin. Alltså jag undrar, alltså jag har beställt mat för 3 timmar sedan tror jag. Ja. Kanske du borde checka hur det känns där liksom. Checka ut. Checka. Visst, eller hur Emily? Det här måste dokumenteras. Det måste jag göra. Här. Säg Ni två matchen. brudar. Säg matchen. Ni är så jävla dumma i huvudet. Säg matchen. Snälla jag dör. Säg det igen. Jag måste vara med här. Säg matchen. Du är inte med i matchen alls. Nej. Peace out. Vänta, kolla. Jag måste vara med. Du har blå ögon, jag är med i matchen. Släkten måste vara det roligaste som finns i hela världen. Skitbra. Jag är med Emily. Jag är med i matchen. Matchen! Matchen. Allvarligt talat, det är inte matchen, det heter matchen. Matchen. Du överdriver. Men same liksom. Det heter matchen. Matchen. Nej. Nej. Kan du säga matchen? Jag säger tyst med det. Kan du försöka att säga matchen? Bara försöka att säga matchen. Alltså på vårat sätt. Matchen. Säg det igen. Matchen. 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 Det heter inte så. Jo. Nej. Matchen. Det heter matchen. Så jävla stor. Jävligt rolig kille alltså. Matchen. Du skämtar med oss va? Nej, ni bara sluddrar ju. Ni är CP-fulla, ni bara håller på att jiddra mig. Nå jävligt.